Okej, nu spelar jag in lite. Nu när vi spelar lite grejer. Da. Jag bara chillar i gräset där. Jag gillar inte gräs när jag ska vara. Ahahahaha. De är mer level än jag. Ska vi plocka honom? Ja. Så det här kan jag göra. Kolla nån. Oh, oh. Jag levererades upp. Ja, jag måste tillbaka. Ja, jag med. Ja, där dog jag. Åh, oh, där är du. Ja, oh, där dog jag. Jag dog av en tjej. Jag ska bara. Nu är jag tillbaka här då. Jag ska fundera på att köpa något. Om jag har råd. Okej, okay, jag köpte en sak till den. Jag behöver köpa skor. Bara för skojs skull. För jag är sugen på skor. När jag ska... Jag hatar att i vissa typ saker förstår man inte vem som är vem. Så nu ska jag berätta det. Han som går där, Cookman 97. Jag har dött min gubbe då. Det är jag. Och anden. Han är där och dör. Eller där är han. Där är du. Han är en apa. Ja. Och jag är en robot. Egentligen kan man tycka att jag borde vara starkare. Att jag är robot. Det är det inte. Nej, jag har inte levlat. Jag brukar inte levla så hårt. Jag hatar hennes jävla speciella attack. Jag hatar henne också. Ja. Tycker lite det. Du levlar där va? Nej, jag gav heal till oss båda. Värsta? Över mana. Ta honom. Vem? Ja, men han mannen och han blåa killen. Nej, så jag är ju level 3 hörru. Och den där tjejen står precis bakom och... Hej! Jag är tillbaka, jag typ inga... Anna. Ah! Hon dödade mig med den där attacken! Oh, oh. Jag kom därifrån! Yay! Jag kommer till dig! Ah, där dör jag! Ah, där dör jag! Nej, oh, där gjorde jag! An ally has been slain. Jag vill också tepa mig, men jag dog. Jag vill få min ulti. Vad ulti? Ja, ulti, det är hur specialattack man har. Skriver på svenska liksom, hej! Hej! Och den specialattacken får man i level 6. Du kan vara en level 6? Ah. Aha. Så där går jag då. Jag kan sätta på den så att vi ser mig hela tiden. Dominating. Jag vet fortfarande inte vad jag ska göra för 700 video. Nej! Så nära! Nej! Vi är så törre där. Var dog du? Ja, jag dog eftersom jag var så riktigt nära på döda den killen. Nej, en kille är inte ens där. Vad fan heter det? Där levlar jag upp. Tarry. Jag hatar den där jävla kärringen. Hon har sin ulti nu också. Ha? Hon har sin ulti nu också. Hon? Ja. Vet du det? För att hon lever 7. Eller nej, det är ju vårt lag. Ja, hon är också lever 7. Ja. Jaha, jag bryr sig. Jag är level 4, jag är sämst. Ah, vem var det som... Oj. Wow! Där, kom här. Och du är level 5? Ja. Du kan i alla fall döda någon. Varför jag proffs? Ja. Ja.
Den dödade mig. Healing. Vem är det som skadar mig så hårt? Oj, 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 oj. Kan bara tepa tillbaka. Då du tepa? Ja, du ser den knappen där sidan. Den blåa typ, där nere. Ja, på B. Men jag kan inte göra det när jag dör. Bobby Gass. Hej då. Vad fan är du? Jag dog! Ah! Och nu kommer du tillbaka. Ja. Hur visste du? Det ska jag... detta hjälper mig att... vadå? Det här vet jag. Var är du? Jag är här i början. Ja, det är bäst att du kommer. Ja, jag kommer. Jag kommer, jag kommer, jag kommer till dig. Oj, jag stannar. Nej, våran grej av. Fast jag har faktiskt vunnit mer gånger än jag har dött på detta spelet. Okej. Ja. Det är skoj. Och förresten, jag har fått min ulti då. Du kan man ha ulti. Ja, och en ulti är skitstark som du vet. Nu levelar jag upp. Till level 5. Har du heal? Ja. Jag healar. Nej, jag kan inte. Det är på 175. Jag glömmer bort ibland att man ska högerklicka för att slåss. Ja. Yeah, jag levlar. Du, ja. Tror du att du är speciell eller något, eller? Ja. Nej. Ja, okej. Jag levlar. Nu är jag level 6. Yeah. Nu kommer han. Ja, jag ser det. Fast jag kan inte attackera så jävla bra. Jag tror att du är en tank. Ja, jag är en tank. Och du vet vad? Hä? Och du vet vad en tank är? Ja. Vad gör de? Jag vet inte. Ja. Fast nu har jag min... sådan grej. Fast han dödar mig! Spring! Gubbe! Alltså, Aslan! Aslan! Fan, vad många gånger du har dött. Ja. 5 gånger. Ja, vad är problemet? Ja, du vet. Da! Man får dö i sin egen takt, eller? No. Måste vi ta de där jävlarna? Vi kommer inte göra sönder deras ändå. Kan inte, men vet. Har de inte gjort sönder den? Jo, det har de. Tänkla fan det. De i mitten går det bra för. Ja, fan. Eller, sådär. Vart är jag? Ja, här kommer jag. Här kommer jag! Jag vill inte anfalla den där egentligen. Nej, gå inte fram förrän det andra teamet där borta har kommit fram. Hello. Hello. Så. Nu kan jag heala igen. Yeah. Fast vi behöver inte heala. Så att... Nu levelades jag igen. Fan. Welcome. Jag sa att det är någon som ska springa tillbaka. Hä?
Sån här specialattack och hjälper inte på honom. Jo. Tillbaka! Fast de... nej, just det. Det är inte de som healar. Det är de där i... där borta som healar, va? Vilka? Nej, inget. Ska vi låta han springa förbi? Nej. Blocka dem. Ah. Gå inte på. Fan, vi börjar lagga på mig. Inte för mig. Och jag spelar in. Teleporterar du? Ja. Nej, nej, du är den. Gilla. Ja, men ja. Ja, det är jättemycket. Ja, tiden. Ja, finklar det. Nej. Nej, jag måste sticka. Här sticka. Nu levlar jag igen. Yeah. Vart är du? Jag gick tillbaka. Ja, varför då? För att hila. Jag hila och köpa saker. Ah. Jag har inte ens 1000 kronor så att... oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ja. Jag gillar att gå till såna där... du vet, man ser ju... vi dödskallar på kartan. Ja. Jag gillar mest att gå till sådana ställen. Det kallas för jangla. Och janglar du så tjänar du mer pengar och allt sånt. Ja, och det är det jag... jag vill ha mer pengar och så. Oj. Vad fan gör du? Jag står i gräset och manglar. Nej. Hjälp mig här! Hur då? Tankera henne. Jag gör det. Åh, ja! Åh, va? Det är bäst om vi går tillbaka nu. Varför? För att... det var en massa jävla minions så du hade inte klart att ha dem själv. Jo, varför inte? För att du är nybörjare. Nej! De som gick förbi skulle jag klarat av själv, ju. Eller ja, kanske med hjälp av andra minions. Ja, där kommer han. Åh, han har dåligt med... nej, jag fick inte honom. Åh, oh, bra. Jag fick honom. Nej, du sa till mig att inte attackera honom. Nej, det är bara för att jag skulle få killa, annars hade det kallats KS. För KS? Killstil. Nej. Följ med mig. Okej. Jag vill ha killen. För jag behöver mer pengar. Behöver inte du? Oh, nej, du skiss! Nej, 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 nej! Du, ja. Eller, för. Du teleporterar dig igen. Jävlar, hon är level 15. Aha! Det är två sådana här monster. Feta, feta monster. Jag vill faktiskt testa utmaningen sånt. Ah, de var inte så starka. Question my ability. Aha! Jag dödade en sån. Yeah. En till. Tjänar jag mer pengar nu? Jag vet inte. Uh-oh. Gå till honom. Kommer jag. Vem? Vart? Det är... jag är ensam här! Ja, men jag är på väg. Och så är visserligen ett level större, men döda mig snart. Spring! Jag kommer nu. Ah! Tja! Tja! Varför är mina tre Q, W och R frysta? Jag kan inte klicka... ah. Bara att de inte är tillräckligt mycket mana. Ah. Där levlar det, va? Nej, fuck. Vad är det?
Jag håller på att dö. Men går det ifrån? Jag ska nog spela in hela tiden tills vi kör den matchen. Ja. Bara för en skojsak. En skojsak. Bara för en skojsak. De såg inte från början, men nästan från början när vi hade typ precis börjat. Gäng. Nej, skitsamma. Ah! För många! För många! Double kill! Tibbelkall! Fan, Castro går för mig denna banan. Ha? Triple kill! Jag har fått en koala kill. Jag behöver... Koala kill är när man dödar 4 stycken. Du. Ja? Du? Jag ska bara... alltså, det är 2 stycken såna här personer här och jag vågar inte gå fram. Nej, det ska du heller inte. Nej, jag vet. Stanna tills jag tar ut typ minion sen. Ja, jag är gömd i gräset där borta. Du ser mig. Så på den lilla kartan. Jag liksom står där borta där. Jag gärna hjälp mig. Men du är där borta. Legendary! Överlevde du eller? Ja. Ah, ser mig! Ah, ser mig! Spring! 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 Är du fortfarande efter mig? Jag drar det. Så. Det levlar jag. Jävlar. Vad är det? Kolla, hon Ari. Hon kan verkligen sin klass. Vem? Hon Ari. Ja. Oh. Vad ska hon? Ja, jag skadas. Healade du? Ja. Ah. Jag kan. Eller du kan bli tillbaka, kolla in mana. Kolla in mana. Ja, jag vet. Vänta, jag går mitten. För då har man kommit in på basen nu och vi kan vinna om vi går in där. Inhibitor. Fast jag vill utmana dem. Varför? Okej, jag ger mig. Jag ger mig. Jag ger mig. Jag ger mig. Jag behöver hela. Fan. Oh, spring tillbaka. Jag kollar mitt liv. Ja, jag behöver hela. Okej, okay, jag ska inte gå fram då. Hejdå. Ja, hejdå. De kan komma hit här innan vi har kommit tillbaka. Nej, det kommer de inte. Hejdå. Så, tja. Tja. Nu ska jag köpa lite saker. Så, jag har köpt lite saker. Två saker, kolla vad jag har köpt. Ja, ingen, va? Hur kollar jag det då? Nej, den där skiftknappen. Ja, där. Fan, vet du. Ja, jag såg vad du har köpt. Du har köpt mer saker än mig. För att du är en liten fuskare. Nej, jag ska bara. Ja, fuskare. Jag ska göra snitt och give. Som give en miljon. Nu ska jag. An ally has been slain. An ally has been slain. Woohoo! Det är du! Du är level 11, jag är level 12. Tydligen. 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 Tädligen.
Avokin. Aha, ja. Nu är jag också med i matchen, vill jag vara. Fast nu dör alla så att det är lite omöjligt för mig idag. Nej. Ah, jag står precis vid den liksom. Märkte jag inte ens. Ah! Nej! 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 Jag kan bara sticka. Nej, jag vill döda denna. Kan du inte, du måste döda dessa tornen på oss. Ah, fan, går det inte? Nej, det såg jag inte. An ally has been slain. Men det är sönder nu. Döda, ja men där är du, dör snart tror jag. Eller vart är du? Där är du. Snart kan du där. Kan jag? Ja. Jag vet inte att jag ska. Gutt, snart hunnit. Jag är på väg, jag kommer inte hinna komma dit. Nej. Och woho! Woho! Victory! Victory! Yeah! Victory! Ja, det var allt för mig och anden... Ja. Hejdå!